Listen to my voice. Who can do mid util? I can. You can buy as well? Nice, bro. Do mid util. Go late short. I'm gonna lurk in B, you're gonna come back later, I promise. Låt inte CS fucka lite. Bro, det var inte CS, bro, det var folk. Mid pushing one. Underground? Okay, nice! Suicide one. I'll take short, you can... Dead B, be clear! Be clear, nice! Out B! Kom me! Fuck! Jag dog alltså. Men vad skön jag är som bara, nice round boys. Lock in. Nej, det är 3K idag alltså. Det är en annan grej som har hänt. Jag har blivit scoutad tv-program. Så jag kanske försvinner om en månad. Fick samtalet idag. Yes, we hear you. Flash me out long, guys. I need one flash. Go. I need one flash. Drop it on floor. Someone drop flash on floor. Thank you. Flash long for me. Yeah. Så att vi får se alltså. Så jag kanske försvinner, ni vet. Jag känner mig inte het just nu alltså. Måste locka in alltså. Vad fan händer brorsan? Nice. I dropped AK in smoke. AK here, nice boys. Jag kan inte säga vad det är för program obviously, men jag försvinner. Jag försvinner förmodligen. Jag tror jag kommer tacka. Hon vill ha svar imorgon. Go B. Oh, this is nasty call. Are we sure about this? Okay, yeah, go B. Listen. Give me I fake long take, you go B, it's good, go. I'm back. Hon var sjuk och hon var på konferens. Hon var sjuk och hon var på konferens. Så den är fair. Och när jag sa till henne, jag bara, sanning, jag har väntat, Då hon blev så nej och alla var, alltså förstår du, hon blev lite generad över tanken och så det var bra, positivt. Så känns det som jag ska vara med i PH alltså. Okay, we need to win this. How is it? But what is this smokes? You're not holding anything. Nice try, boys. But they never go B again. This is shit call. We all know this. Fan, alltså, han kommer med någon skit call. Flash out long. This is good call. We like this. Alltså, det är absolut garbage call, alltså. If. Do you want corner smoke or not? Yeah, do corner smoke. Do some flashes. Sirs, buy a flash and do it on the door or on the blue, hard blue flash. Give me flash, Cersei. Bro, you're nasty. Hard swing, go. Bro, what the fuck am I watching? Abort. Abort. Go back. On the way. Så vad fan gör han alltså? Don't pick to me, this holding you. I have timing. I go back long. Oh, I fucked. Too long. Can you kill maybe short? Yeah. One is long. Can be. Jag är jättenöjd, bro. Alltså jag är jättenöjd. Alltså jag ska inte ljuga, alla jag såg henne idag. Jag tänkte det är hon, Nice, han gör det. You win. Nice try. Hey, very nice. I like that you didn't go insta up. A lot of people would do this and get fucking blown head. Alright, but lock in. Let's start listening. I think Cersei, bro, you're doing too much of your own thing right now, and we need to work on this. Han är inte nöjd med mig. Don't be toxic, bro. Okay? Bro, I'm not toxic. I say this with love, Cersei. You know, you don't hear the passion in my voice. I swear to God, I say this with love. Calm down, please, calm down. Hey, we need to win, bro. I need elo. Yeah, we are all playing for that, but just chill. Lock in then, lock in. Listen to my voice. What do you consider me to lock, alltså?
Jag menar, förstår du? Han säger calm down, han vill sitta depressed. Jag tror jag kan ha något i huvudet här alltså. One more! That's it. One mid right side. 1 HP! 1 HP! It's not one, I hit bro. You hit my bad boy, I thought I saw blood twice. I'm sorry. Too short was. Fuck! Nej, det är lugnt Maxim, we're back. Igår var kaos alltså. Igår var hemskt alltså. Det var by far den sämsta streamen jag haft sen vi kom tillbaka. Alltså det var jättehemskt, det var så här. This is why I didn't stream back in days. Det var så här full kaos. För jag gillar inte så här, du vet. How he not that? How? Där du vet, man skulle bara, du vet. I'm sorry, bad call for me. Där du vet, Ysaten han hade bara bulliat sönder deras liv och kört över dem. Och då hade de visat respekt och bara shit, han är fan alfa. Jag hatar det där alltså. Alltså genuint, jag hatar det alltså. I fucking hate it. Så varför kan du inte bara vara skön, snäll och gullig och härlig? Bara respect to everyone and just be a nice guy. Why do I need to knock you out and liksom kidnap your wife for you to respect me? I don't understand. I don't understand. You know what I mean? I don't understand. I don't understand. Har jag någon här eller? Aplång. Ah! Tänk om jag hade gett den i huvudet alltså. Det här var apon lång. Ja, men så fint, det var för att det går var bajs. Det fanns ingen vod att kolla på. I promise you that alltså. You kill? Nice! I go B with bomb. That one more B. I'm on the way B. Platform, guys, platform. We're coming. Dead. Man, I think. Swear to God, I heard him think. Can you plant? Plant the bomb, guys. Bad smokes. Clear. My bad. Jag ber dig vin. Thank you, I'm sorry. Nice man. Fuck it. We're insane boys, let's go. Yeah, I mean I have shit spawn. I have money again. Yeah, they have one more buy. You can drop Timo to Cersei, yeah. Let's fucking lock in guys. Can you do late long pop out for me? Yeah. Taxi flash. Wait. Do it. He's peeking. Han måste ha lagt en dålig flash va? Jag önskar att det hade varit så här League of Legends VOD-system. Jag hade kollat direkt. Nice! B, only one B. Nice! Maybe one B still. Okay, one A, one B I think boys. Chill. I heard something. Short or... Bro, come with me. Maybe tunnel one. He's up. Nice! Bomb is top mid, need to help maybe. Cersei. Hello. I coming you, bro. No, he heard something. I love you. Chill. Yeah, he left that city also. Oj. Åh, han bara springer helt ut där alltså. Det här är facet. Det här vi går next. We can hunt. We don't have the most money, but you know. Bro, he was not playing. Long player. No, he was not. You did through door? Yeah. Yeah, I don't know, bro. Insane, actually. No I problem. watched demo. Yeah, I was gonna say the same thing, bro. I swear to God. Okej, han filar den. Okej, han kanske la en bra flash. För jag var såhär, bro, jag vill kolla demo på det. Hur är han inte vit? Helt öppet, bro. Vad fan kollar han på? Han spelar anti-flash eller någonting. Jag känner inte så mycket S-play, bro. Jag är ute efter slakta donk alltså, för mitt eget ego. Nice though. Hermano. Please, too much sniping at the moment. Nice, I should have full eco.
Wanna pick long, orange? You can, yes? Yeah. I need a drop from He-Man. Yeah. Thanks, bro. If you're going B... Money they're gonna need, but I'm not. Skulle säga det, har du... Nej! Det var tur att jag inte ringde hennes babba, för det var helt fel tjej jag hittade. Alltså. Jag hade fått hennes namn fel alltså. Jag hade hört fel på namnet! Det var mycket knas alltså. Men det är därför man ska bara sabba, man ska bara vänta. Det var bra att jag inte gjorde någonting. Flash, through long doors. Flashing He-Man. Nice. Dead, nice. Nice. Jag vet att det är fel för jag träffade henne idag alltså. Det var fruktansvärt trevligt, jag ska inte ljuga för alla alltså. Alltså du vet, alltså, jag kände mig som en så här 14-15-årig pojke som var så här helt kär och bara hej. Det var jättetrevligt med alla. Och hon har så skön harmonisk aura. Walla, hon är en jättebra tjej alltså. Hon är tändare av tennas. Walla. Alltså hon verkar vara så snäll, genuin, vacker. Alltså bror, det var bara ett full kompott. Jag var bara säga, okej. Let's go mid, can be low, guys. What's the plan? Can be low. This I don't know. He died like a donkey. Maybe top mid, guys, I'm smoked off. Okay, this is the worst. I saw this on stream one time. Come B! Short. One jumping city. One shot. Just one B. One shot. Nice! That me. Let's fucking go, boys! You good player, purple. I love you, bro. Yeah, nice play. Can I pick